Den kan vara lite bättre. Ja, den ser fin ut. Ta en hål. Ja, fin. Jävlar vad den har svalt. Oh, fin. Så. Där. Jäkla fin färg. Jävla hugg. Ska testa vägen och se var den väger. Den är upp mot kilot. Den är fin. Nu är det någon borre här så. Nej, tyst. Riktigt fin borre. 43 centimeter. 1280 gram. Riktigt fin alltså. Han var hungrig. Jävlar, käka mask. Fy fan. Gå tillbaka. Nu är en till jävel här. Oj.
Det var också en hungrig liten sak. Ja, det där får sammanfatta helgens fiske. Hoppas ni gillar det jag gör och prenumerera gärna på kanalen så blir jag jätteglad. Så ses vi i nästa video. Ha det fint!